Jag har fan varit full varje gång jag varit i bokskolan. Men har du varit kåt? Har du varit kåt? Nej, inte så. Åh oh, ja, tre pull-ups där. Jag pull-ups med så jävla boner. Jag måste jämna ut vikten. Du, jag har pull-ups, en häng och vändel och jag har pull-ups. Samtidigt. Du, vad jag körde? Viktbälte man ser, man ser. Båda händerna. Dubbelfattning. Isch! Isch! Jakob, alltså ditt lilla svin. Så har han varit kåt i bokskogen? Yep. Ja, det har han, man ser. Ja, du.